Välkomna till den här filmen där vi ska titta på modala hjälpverb. Och här ska vi göra lite övningsmeningar. Det är fyra meningar och innan vi börjar så ska vi titta på något vi bör tänka på när vi jobbar med modala hjälpverb. Det första vi ska tänka på är ju vilken person vi ska böja verbet efter. Är det du, jag, han, hon, den, vi, dem eller ni och så vidare. Andra är förstås att koncentrera oss på presensböjningen. För här är det ju presens eller nutid vi talar om. Presensböjning. Och den tredje saken är ordföljd. Var ska verben placeras? Då börjar vi. Och då föreslår jag att du stannar filmen inför varje mening. Och sen så kommer jag med ett lösningsförslag som jag försöker kommentera lite grann. Okej, stanna filmen först. Och då kommer alldeles strax lösningen på mening 1 här. Wo kannst du morgen spielen? Var heter ju förstås wo. Kannst du? Och sen kommer morgen. Och spielen. Och här ska det ju stå kannst. Eftersom det är du. Och spielen ska ju stå i grundform efter ett modalt hjälpverb. Och om det finns två verb, och det gör det här, så står ju det första verbet, kannst, precis som det skulle göra på svenska. Och även på svenska så är ju, efter kan, så är ju verbet placerat ju i grundform infinitiv även på svenska. Morgon, imorgon heter ju morgon, och det är med ett litet m. Och då går vi till nästa mening. Idag får du gärna komma hem tidigt, stanna filmen och försök lösa. Och så kommer jag med ett litet förslag efteråt. Då kommer lösningen här. Heute darfst du gern früh nach Hause kommen. Får du, ska det förstås vara st här eftersom det är du, heute, idag heter ju heute. Gern früh nach Hause kommen. Kommen placeras förstås sist efter ett modalt hjälpverb. Står ju också i infinitiv. Här följer ju egentligen den huvudregeln som jag har pratat om tidigare i en del filmer, att är det två verb så kommer det andra verbet i vanliga huvudsatser längst bak. Hem heter ju nach Hause. Man kan ju tänka sig en riktning. Om man är hemma heter det ju ich bin zu Hause, men om man åker hem eller kommer hem, om man tänker sig en riktning, då ska det vara nach Hause. Och fru ska ju komma före nach Hause. Det är inte världens största sak om det hamnar efter heller, men man brukar ju tänka sig att tiden kommer före rummet, platsen alltså. Tidsadverbialet hamnar före rumsadverbialet. Och fru uttrycker ju tid, när Hause uttrycker ju en plats eller en riktning, det vill säga ett rumsadverbial. Då går vi vidare till nästa mening. Stanna filmen så kommer alldeles strax lösningen. Och då är vi inne på nästa mening. Då kommer svaret här. Wann will er eigentlich sein Buch lesen?
När heter ju i frågor alltid wann. Och så vill er, och börjar man ju efter er, eigentlich sein Buch lesen. Två verb. Det första verbet hamnar ju precis där det skulle göra på svenska. Det andra verbet hamnar längst bak i meningen. Och det hamnar ju också i grundform eftersom det är efter ett modalt hjälpverb. Det är ju precis som på svenska. Efter vill så kommer ju en infinitiv, det vill säga en grundform. Sein Buch. Sein heter ju, är ju hans. Och man ska ju inte böja detta eftersom, men det gör man ju inte eftersom Buch heter ju das och där brukar man ju inte sätta dit någon ändelse. Det här är ju ett accusativt objekt. Det behöver man ju inte fundera jättemycket på egentligen. Egentligen heter just eigentlich. Då går vi till den sista meningen. Stanna filmen och tänk efter. Så kommer alldeles strax lösningen. Och då är vi alltså på den sista meningen. Vad bör en lärare göra efter ett prov? Och här kommer lösningen. Was soll ein Lehrer nach einer Prüfung machen? Det är ju i och för sig en bra fråga. Ett svar kan ju vara att man kanske ska lämna tillbaka det så snart som möjligt. Vad bör eller ska? Heter ju soll. Och här är ju böjningen efter ein Lehrer. Vad heter ju förstås was. Machen, göra, placeras sist. Det är ju det andra verbet. Det ska ju stå i grundform, precis som det gör på svenska. Efter bör, göra. Här hade det väl också kunnat stå ton. Det betyder ju också göra. De är ju delvis synonymer. Prov heter Prüfung. Efter heter nach. Och ska man förklara varför det blir er här så beror det ju på att prepositionen nach styr det vi kallar dativ. Och det här är ett di-ord. Ett feminint ord. Kan man säga eftersom det slutar på ung. Och dativ femininum, det är ju det vi pratar om här, slutar nästan alltid på er. Was kan ju i vissa fall heta vi. Vad är klockan? Vi fil or istes. Men i det här fallet så, det betyder ju egentligen hur mycket är klockan? Och was betyder alltså normalt sett alltid vad. Och innan vi slutar så konstaterar vi alltså att det vi skulle tänka på här, det var ju att titta i, efter vilken person vi ska böja verbet. Är det du här, han och en lärare. Självklart måste man känna till presensböjningen och de verbböjningarna, de måste man lära sig. Man kan se dem i en av de andra filmerna om modala hjälpverb. Och ordföljden. Det första verbet hamnar ju egentligen alltid där det skulle göra på svenska när det är en huvudsats. Och det andra verbet efter ett modalt hjälpverb hamnar alltid sist. Och dessutom i grundform. Det var allt för den här filmen. Lycka till!